Varsågod. Tack. Hej, Malin Nilsson heter jag och jag jobbar som IT-pedagog i Sjöbo. Och jag jobbar med att utbilda andra pedagoger i hur man kan använda digital teknik i skolan och förskolan. Vi har ett 1-16-års perspektiv i vår verksamhet. Förskola, grundskola, grundsärskola, fritidshem och alla delar är lika viktiga. Och jag ska lyfta förskolan idag. För internetanvändningen den ökar allra mest för de yngsta barnen, 2-, 3- och 4-åringarna. Digitalt kunniga föräldrar och sortplattans intåg i hemmet har ju verkligen fått gjort detta. Och vi pratade om styr dokument här innan och jag är jätteglad att kunna meddela att i läroplanen för förskolan är det glasklart. Det står att förskolan ska lägga grunden till att barnen på sikt kan tillägna sig de kunskaperna som utgör den gemensamma referensram som alla i samhället behöver. Och det är ju få idag som kan säga att digital kompetens är inte tillhör den gemensamma referensramen. Men för att möta digitalt aktiva barn och digitalt aktiva föräldrar och då behöver pedagogerna i förskolan arbeta medvetet för att stärka barns digitala kompetens. Och då behöver pedagogerna känna sig trygga i sin digitala kompetens. Och här behövs utbildning, både teori och praktik. I Sjöbo så utbildar vi systematiskt alla pedagoger i digital kompetens. Och om alla pedagogerna får uppdraget på sin blogg formulera hur jobbar man aktivt med barnen. Och då får man en patch när man har gjort detta. WordPress är ett fantastiskt publiceringsverktyg. Du kan göra en webbsida hur avancerad eller hur basic du vill. Och för att kunna ha den möjligheten så behöver man den fulla installationen som jag ordförande erbjuder skolan. Så därför skapar jag i Sjöbo.se som är för förskolorna i Sjöbo. Och under i Sjöbo.se kan man få sin egen blogg med full installation. Så man kan säga att jag är ordförande för förskolorna i Sjöbo. Jag har bra support också. Rätt begrepp. Det är jätteviktigt. Precis som man i fruktstunden pratar om rätt matematiska begrepp när man delar frukter så är det viktigt att man använder rätt digitala begrepp från början. För det lägger grunden vidare. Och alla förskollärare är väl eniga att de bilderna vi lägger på vår blogg får ingen annan använda. Såklart. Och när man tänker på det sättet så steget oss så närmare och tänker att jag ska ju inte stjäla någon annans material. Upphovsrätten kommer in. Vi tränar också vårt källkritik. För en förskolas webbplats är en seriös. Det är kommunens ansikte utåt. Och alla de källkritiska frågorna måste vi ge svar på vår webbplats. Och hur gör man det? Den personliga integriteten grundläggs också tidigt. Förutom att pedagogerna behöver prata om hur vi tar foton, så frågar barnen. För när vi tar en foto på dig för att lägga ut det här på bloggen, vad ska vi skriva till? För barnen publicerar även i förskolan också på webben. En app som jag brukar rekommendera först för nybörjarpedagoger som har en iPad, det är Picolov. Det är som perfekt, den är gratis, den är lätt att använda och så blir det snyggt och flashigt. Funkar bara. Och man kan använda den på olika sätt. Du får sedan min hälften här. Du sa så, paus. Nej. Jo. Nej, sant. Det är för att jag var där och klippet och klistrat och grejer. Så försvann någonting, eller vadå? Fanns det inte ens med? Alltså, det var borta hit. Det var borta hit och så försvann allt det här. Ja. De här har lite att se. Jo. Vad är det framåt? Det som är i fortsättningen. Vad är i fortsättningen då? Det är... Där. Ja. Läsa så här. Så det var en monte-shota. Ja, det stämmer ju inte. Du vet vad, vi ska titta här på min dator. Vad bra att du sa det. Det här är ju fantastiskt med tekniken, man har två maskiner. Så det är alla den pikolak, ni som inte har haft den innan kan liksom börja träna den nu. Kör ett pikolak över nu till Stinas frustration för att hitta grejerna. Ska vi se då. Men du vet, den har inte kommit med. Så får jag vara din tidtagare. Nu kör vi med en Oj, det här blir läskigt. Vad har vi på för slide?
här som händer. Så. Då så, det hade du pratat om. Då fortsätter vi. Där kan vi vara, absolut. Bygglag kan användas till mycket. Och här har man använt det till att skriva sig till läsning. Och det jobbar vi med redan i förskolan. Barnet skriver, den vuxen skriver, en bild till. När man har lärt sig bygglag så är steget inte långt för att lära sig andra dokumentationsappar som Pages, Bookrate och Keynote. Nej, 20 sekunder. Det var bra. Jag ska fortsätta. Forum för samverkan med föräldrar är ju fantastiskt även här. Man får en helt annan insyn. Både i den pedagogiska verksamheten och sen Google Translate. Ni som arbetar med det är lite komik i detta. Men föräldrar som inte pratar svenska, som inte bor i Sverige, kan få del av barnens vardag i förskolan genom barnens blogg. Det är inte alls dumt. I Sjöbo är det väldigt många som bloggar. Och för att skapa lite struktur så har vi samlat alla bloggarna här på bibloggar.sjöbo.se. Både förskolan, skolan, rektorer, fritidshem, många som bloggar. Vi vet gärna att vi inspireras av här.